Nu ser vi om Håkan Eriksson är redo att hoppa in. Han kommer här bredvid oss. Jo då. Tjena och grattis. Tack så mycket. Du kan stå emellan, mitt emellan också, okay. Håkan, kan du göra. Ja, och hur sammanfattar du de här 90 minuterna? Ja, först är jag väldigt glad att vi vinner, att vi gör det säkert, känns det som. Vi är inte nöjda med vår första halvlek. Kiran lite irriterade på sig själva i halvtid, vilket är en bra signal tycker jag. Där vi efter en 10-15 minuter hamnar i alldeles för lågt bolltempo och vi spelar i samma ytor för mycket istället för att dra isär dem. Vi gör inte försvarsjobbet riktigt, riktigt bra. Men nu ska vi inte fokusera på det negativa när vi vinner, utan det är kul att se att man kan höja sig rejält och i andra. Vi bestämmer att vi ska agera mer i våra diagonaler, att vi ska överbelasta kanterna och på så sätt trasa sönder Estland och hur vi ska agera mot deras höga försvarsspel och sånt där. Och det gör vi riktigt, riktigt bra i andra halvlek, så jag känner mig väldigt nöjd över det. Mm. Vi hade ett mål att göra fyra mål, sa vi. Vi nådde inte riktigt dit, men det är den enda besvikelsen idag. Annars tycker jag det känns jättebra. Annars kan man säga att, jag ska inte säga att ni har lätt för att göra mål, men det känns som att ni hittar vägar till att göra mål. Ni gör en hel del mål helt enkelt. Vi jobbar ju mycket med detaljer. Vi har ju ytor vi söker. Vi jobbar med något som heter inre och yttre korridorer där vi hela tiden försöker att få spelare rättvända. Va? Och det blir svårt att försvaras emot i längden om vi gör det på ett rätt sätt. Det är naturligtvis så att många räknade med att ni skulle ta de här tre poängen och därmed ha ett väldigt, väldigt fint läge inför måndag här. Om vi ska börja blicka framåt redan nu, hur ser du på det här att vara i ledningen inför den sista avgörande matchen? Jag är väldigt stolt och glad över det, att vara det i en sån här stark grupp. Och även vara det då, obesegrad än så länge efter, nu är det 16 matcher. Nästan 2 år. Så det är ett fantastiskt utgångsläge. Men vi har en tuff motståndare i Kroatien som inte har någon match det här datumet utan kan ladda för den här matchen. Och de har också sitt A-landslag som spelar mot Finland dagen innan. Och vi vet att de kommer att droppa ner en 3-4 spelare där. Så att vi har en tuff utmaning, men vi ska anta den också. Mm. Vi som minns matchen som spelades borta mot Kroatien. Det var en match som där det fanns lägen åt båda håll verkligen. Ja, och hade kunnat sluta åt ändra hållet, kändes det som här. Vad tror du blir nyckeln i den matchen? Jag tror nyckeln blir att precis som där då hitta ett väldigt tätt lag. De vill spela väldigt mycket passningsspel och mycket på individuella genombrott. Att ligga fokuserat och tätt där så får man ofta ganska mycket kontringschanser mot dem. Men vi har också plats att spela mot Kroatien borta, så vi ska inte bara förlita oss på kontringar. Och jag tycker vi gör jäkligt bra den matchen, 75 minuter. Då tycker jag vi är bättre än Kroatien faktiskt. Och kan vi upprepa något liknande så har vi stora möjligheter. Och sen är det ju så att Kroatien måste vinna den här matchen för att kunna komma som en av 4 bästa tvåor. Så det får vi naturligtvis försöka vara lite kallare och invänta när de börjar och gå brutalt mycket med folk då. Du som är inne och pratar med killarna i laget dagligen här under samlingen och så, hur laddade är de på det här? Hur känner de kring möjligheten att det kan bli ett EM? Vi jobbar mycket med framtidsscenario. Vi ser EM i Polen framför oss. Vi har det som positiva bilder. Vi har också en devis att vi förutsätter framgång. Och om det då inte lyckas så vet vi att vi överlever i alla fall. Så att bort från så mycket rädsla som möjligt och se möjligheterna. Och det är det vi stämde av det första vi gjorde på det här mötet vi träffas nere i Estland. Då säger vi grattis till de 3 poängen här och lycka till på måndag. Tack så hemskt mycket. Bra.